Och som det ser ut nu så är det ju, jag tror det är över hälften av landets kommuner som saknar alliansen eller de rödgröna egen majoritet. Ja, precis. Jag tror Mård har rätt i det här att man måste börja samarbeta. Och det gäller nog ännu mer ute i kommunerna. För om man tittar på, vi har ju 290 kommuner. Ja. Och alliansen hade tidigare före valdagen majoritet i 93 av kommunerna. Nu bara 38. De är nästan utraderade. Och de rödgröna har backat från 111 till 90. Och titta på den här bilden här. Alla kommuner som har röd färg här, ja, där finns det ingen majoritet vare sig till höger eller vänster längre. Nej. Men nog är man väl lite bättre på att samarbeta i kommunerna än vad man visar prov på att vilja göra i riksdagen just nu, va? Och lite oheliga allianser brukar det bli också. Precis, de är mycket bättre ute i kommunerna. Sen så kanske de behöver inte hantera skattepolitiken. Mål var inne lite grann på det. Mm. Det är det man gör i riksdagen och där blir det lurigare. Ja. Men grejen här ute i kommunerna, det är ju för att Sverigedemokraterna går så starkt fram, precis som du var inne på, Jesper. Mm. Alla kommuner här med gul färg, där har SD över 15%. Och ofta räcker det med att de har 5-6% för att det inte ska gå från någon majoritet varken till höger eller vänster. Mm. Och då skulle vi få färga nästan hela Sverige gult här. Så det är ju det här som blir en jättestor utmaning nu. Och då blir det oheliga allianser. Man måste lösa på ett annat sätt. Mm. Och då har jag tagit fram här faktiskt Eslöv som ett väldigt spännande exempel. För att man verkligen ska förstå vad det här handlar om. De har ju 51 mandat. Och då måste man ju komma upp i 25 till och med 26 för att få majoritet. De rödgröna har tillsammans fått 23 och här alliansen 16. Sen finns det, som det ofta gör ute i kommunerna, ett litet lokalt parti. Men titta, det hjälper ju inte om de hoppar upp hit. De kommer ändå inte upp i 26, det blir bara 25. Mm. Och dit det finns ju inte en chans. Då kanske man kan använda sig av Sverigedemokraterna. Men det har vi inte fått någon signal om att något av blocken vill göra. Och då måste man göra det här med oheliga allianser, som du sa, Jesper. Mm. Någon här måste hoppa dit eller någon där dit. Och det är det vi ser nu i många kommuner. I Prins Daniels kommun, Ockelbo i Gästrikland, där har Socialdemokraterna tänkt att samarbeta med Centerpartiet. Och precis som ni var inne på hos Mård, för det har de gjort ofta genom sen 100 år tillbaka de har samarbetat. Det kan vara en lösning. Sen har vi andra kommuner. Vi har till exempel Ljusdal, där till och med Vänsterpartiet har sagt att de är beredda att samarbeta med Moderaterna. Oj då. För att komma fram till någon lösning. Så ja... Men varför är det så att det är så sällan, alltså att de, alltså på riksplanet, att de får inspiration från kommuner? Det borde man ju nästan vara lite öppen för. I ett sånt här läge vi har nu dessutom, så ja, vi får se vad som händer. Men jag tror du har spot on förut när du sa att alla kommer förlora på det här om man inte samarbetar. För det blir bara en enda stor cirkus till slut, alla står skäller på alla och säger men ni sa så och vi sa så. Nu måste man hitta en lösning, men jag tror att ett av problemen är att Centern minns vad som hände när Olof Johansson i slutet av 90-talet samarbetade med Göran Persson. Då sjönk ju Center som en sten i opinionen. För då börjar alla här i alliansen säga, ja men titta vad Center håller på med. De vänsterprasslar med vänstersidan. Mm. Och då har ju inte vi en chans att komma till regering i framtiden. Så de står väldigt rädda för varandra nu. Eller både Folkpartiet, Jan Björklund och Annie Lööf i Centern. För om vi börjar samarbeta här, då kommer vi förlora på detta. Sen har ju Mården poäng. De har ju sagt att de vill ju ha fortsatt låg restaurangmoms. De vill inte höja arbetsgivaravgifterna. De vill ha kvar och ut och rot och allt det här. Och det vill ju inte de här partierna i regel. Och då blir det ju svårt att komma överens. Mm. I kommunerna samarbetar man om skolpolitiken, äldreboenden, fritidsfrågor. Man har hand om ishockeyrinkar, fotbollsplaner, kommunala bostäder. Det är frågor som är kanske lite lättare att samarbeta med. Men de är mycket mer samarbetsvilliga och pragmatiska kommunpolitikerna. Men igår så gick ju talmannen ut och sa att det här kommer att bli svårt. Ja. Och inte kanske att utse just en regering eller en som leder en framtida regering. Utan framförallt budgeten som ska läggas i december och få igenom en sån. Vad ser du framför dig? Jag tror ju att Stefan Löfven är ju smart. Så han kommer nog inte att gå med på att bli statsminister om han inte redan innan har fått besked om att han kan få igenom någon budget. Mm. Men tänk, han kanske får säkert igenom den första budgeten, tror jag. Men sen ska det ju komma en vårbudget. Ja. Vi har ju både höst- och vårbudget, så det blir ju 8 stycken budgetar under nästa mandatperiod. Så det hjälper ju inte om man får igenom första budgeten. Så jag tror det blir en jättestor utmaning. Mm. Men jag tror det var därför man mobbade ut Vänsterpartiet. Jonas Sjöstedt var ju jättesur. Han får inte vara med, för skulle han ha varit med, då hade de här sagt blankt nej. Mm. Men det problemet är att nu har ju inte Moderaterna någon riktig partiledare längre. De väntar ju på att det ska komma någon ny. Men jag tyckte att det lät lite grann på Maud Olofsson när vi satt här och pratade för en liten stund sen, som att hon såg framför sig kanske eventuellt en alliansregering. Ja, och det är ju en del som har pratat om det, att om det här absolut inte går, nej men då kanske de kan fortsätta. För grejen är att Sverigedemokraterna röstar ju 8 gånger av 10 på alliansen. Och då har de kunnat hanka sig fram, för de har ju inte heller haft majoritetsregering tidigare, så det här är ju Maud rätt i. Men det är klart, röstar de bara 2 gånger av 10 från rödgröna, då kommer det ju inte funka för Stefan Löfven att hela tiden förlora.
Så där har ju hon en poäng. Men svenska folket har ju gett större stöd till de tre rödgröna än till alliansen. Ja. Det var därför Fredrik Reinfeldt hoppade av. Och hade han tyckt som mål att ja, men vi har större chans här. För då har ju både Bo Lundgren och Ulf Adelsson indikerat att varför hoppar han av? Varför försöker man inte? Men hade Reinfeldt tyckt det, då hade han ju inte kastat in handduken så bums. Nej, precis. Ja, spännande spel. Vi får också se hur det bubblar på i kommunerna. Det lär ta sin tid där också, antar jag, om det skiftar i så många kommuner. Jättespännande. Ja.